sån här CP-juck. Nej, jo. Nej, Jessica kan jucka lite, jag är dålig. Gör lite CP-juck. Nej, jag har inte vaknat än. Såhär, Lite vadå? Danne, gör lite CP-juck. Vadå CP-juck? Mot kameran. CP-juck mot kameran? Ja. Det är lättare att du rör på kameran. Ja, det är lättare, men det är inte lika kul. Jag kör fucking bil. Du har aldrig kört. Jag håller på mig varmt, jag håller på att sätta på mig. Jag vill inte att smaka fram på dig. Nej, jag vet. Jag brukar ju gå skala lite. Ja, vad snäll du är nu. Va? Men, ska du trycka in kameran i tinningen på mig? Jo, men då blir det sån här rolig, så här... Jag tror att långa den här, det är jävligt tuntigt. Jag tror att långa den. Det är inte 10 tonar. Vadå? Kaffe, röst och bank. Han är bank.